Hej, Linda Svirten heter jag och jobbar på Vinnova. Nu har vi ju öppnat vår utlysning, digitala hjälpmedel. De flesta av oss använder ju någon typ av digitalt hjälpmedel varje dag och nu söker vi alltså nya lösningar som kan öka människors funktionsförmåga och undanröja hinder för delaktighet. De flesta som tänker på hjälpmedel kanske tänker på något som underlättar kommunikation eller fysisk förmåga. Men det kan ju också vara något som hjälper oss att komma ihåg saker, orientera oss eller lösa problem. Den här utlysningen är en del av Vinnovas tvååriga satsning på digitala hjälpmedel. Det ligger 40 miljoner i potten och utlysningen kommer vara öppen så länge det finns pengar kvar att söka, men senast till april 2020. Om ni vill att er ansökan ska bli bedömd i den första ansökningsomgången så måste den vara inskickad på Vinnovas intressentportal senast den 12 februari klockan 14.00 i all oändlighet. Skickar ni till exempel in den klockan 14.00 så kommer den istället att bli bedömd i september. Ni som fortfarande lyssnar på den här filmen ska få två heta söktips. Det första är påbörja er ansökan på intressentportalen i god tid. Vi har statistik som visar att de projekt som påbörjade sin ansökan tidigt i större utsträckning blir beviljade bidrag än de som påbörjar sin ansökan sen. Det tycker jag personligen är en bra anledning att följa det första söktipset. Mitt andra söktips är läs utlysningstexten noga. Och se till att det som står där besvaras i er ansökan. I utlysningstexten hittar ni också våra bedömningskriterier. Och där under punkt 6 tror jag finns det beskrivet förutsättningar för att vi överhuvudtaget ska läsa och bedöma er ansökan. Och de här reglerna finns ju dels på grund av likabehandlingsprincipen, men också för att staten helt enkelt inte får dela ut pengar hur som helst, utan det finns regler kring hur det ska gå till. Hett tips alltså, läs utlysningstexten. Nästa avsnitt i den här miniserien som vi har gjort för att underlätta för sökande kommer att handla om er aktörer. Vi ses då.